Välkommen in i serverrummet. Riskerna och de digitala hoten har aldrig varit större. Det upptäcks 10 000 nya androidhot varje dag. Med Internet of Things blir det ännu viktigare att bara släppa in den rätte. De är överallt. Kan du upptäcka alla hot? Du får 30 sekunder på dig. För en människa är det omöjligt att upptäcka alla digitala hot. Med Hewlett Packard Enterprise mjukvarulösningar skyddas din information på ett intelligent sätt över fysiska, virtuella och molnbaserade infrastrukturer som upptäcker och överlistar hotet innan attacken är ett faktum. Släpp in den rätte för att hålla digitala hot borta.